Hej hej och välkommade smuttrar ska ni vara allihopa som är här och tittar på vårt avsnitt där vi spelar lite Fortnite. Ja, vad roligt vi ska ha det idag, det Vippi. Jag ska skjuta det rätt i huvudet. Idag så känner jag att du... jag kan inte ens hoppa ut här, så jag känner att idag är din dag. Det känner du. Det känner jag faktiskt, för det enda vapnet jag hittade än så länge är en sniper och en burst. Det är mer än vad jag har. Jag kan inte plocka upp sakerna idag. Nej, men du är dålig. Ja, visst, jag tror att, för en dåligare Whippy. Jag tror att idag är din dag. Ja. Kolla det pistolen. Vad var jag? Du vet, jag bara gör på slottet. Idag så är det figgens dag. Faktiskt lite så lätt. Nu råkar jag kasta vad heter det? Parachut. Det är okej. Okay. Det behöver vi träna ändå. Kommer dö ändå innan du ramlar ner din jävel. Vi var otrevligt eller? Ja, det gjorde vi. Så får man inte säga. Men det var jag som sa det om mig själv. Ja, då får man säga då. Precis. Jaha, spelar du musik? Jag spelar musik. Jag får spela vad jag vill. Håll käften på det. Håll truten på det, gubbe. Fuck, jag hör inte vart du är någonstans för att du låter så. Pimpy. Oh! This is my pump. Pump up the jam. You gotta pump it up, pump it down, pump it up. You gotta pump it up, pump it up, pump it up. Pumpa silten, pumpa silten. Sluta spränga mig, Lars-Olof. Helvete, du sprängde ju hela bygget här ju. Ja, vad roligt. Har de boostat dynamiten eller? Det tror jag inte. Den tog bort mye, tycker jag. Med andra ord, det har de inte gjort. De tog bort mye. Den tog bort mye. Ja visst. I can't live when I better win without you. Den har satt sig på hjärnan och det är ditt fel. Förlåt! Can't live anybody without you. I can't live. I live a deep, a deep without you. Nej, Figgen. Vad, Figgen? Vadå, vadå, vad? Du hör ju vad du gör. Ja, det gör jag. Jag hör precis vad jag gör. Exakt. I can't live. Live a deep, a deep without you. Pump up the jam. Pump it up. Mannen! Burning down the house. Burning down the house. Aj! Aj! Vad fan, jag trodde du var längre upp. Eller ner, menar jag. Pump it up, pump it down. Shuck it up, pump it rain. Pump it up, shuck it up, pump it up, pump it up. Pump it up. Vad är det flansiga? Ja, lite grann faktiskt. Vinkling! I can't live! I can't live it without you! Jag insåg att det var jättedålig idé att börja skjuta med det där. Ja, du tog alldeles för mycket skada. Alltså in i helvete! Det gjorde jätteont! Men garanden är ju så mysig. Ja. Jag har alltid sagt att den där är helt worthless, den där... Nej, jag träffar ju dig med den. Nej, men inte garanden, ditt gamla med. Den där turreten. Jaha. För att man har så mycket... Man blir så lätt träffad. Ah! What? Jag sa ju det, idag är din dag! Men nu har du inte mycket HP dock. Nej! Nej! Det har jag faktiskt inte. Jag vet i och för sig inte hur den där... Hur det skottet där inte kunde träffa för bättre än 15. Eller vad du träffar, så som... Ditt lilla rövknot! Vad roligt! Det roliga är att jag tog en slurpy precis innan du började skjuta på mig. Det gjorde du. Motherfucker. Fläskhål! Ja. Ja, mamma! Jag har druckit kaffe idag, Chris Whippet! Ja, jag har druckit mer än så, kanske. Nom, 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 nom!
Det stämmer att du fucking träffade mig där. Det gör det. Ja visst. Jag fick ont i huvudet. Vart la jag den där rackaren nu då? Vilken rackare? Ja, jag hade en slurp här. Eller vad säger jag, en liten minis. Jaha. Här är den. Found it. Mm. Found it. Du träffade mig när jag landade. Jag vet inte. Jag vet inte om jag kan... Nej, jag tycker inte det. Du tycker inte det. Jag tycker inte det. Sen skulle jag vilja ha lite bättre färger på de här jävla pissvapnen också. Ursäkta mig, för man får inte svära på YouTube. Ja, men piss är inte en svordom. Nej, men jävlar är en svordom. Ja, det är sant. Det är ett förstärkningsord. Det är som salt till maten. Exakt, du förstärker smakerna på allt. Jajebula. Och gillar ni goda smaker, glöm inte att ta upp. Nu sitter jag väldigt öppet här. Är det där en sån jag tror där? Nej, då. I can't live. Unboxar du eller vad gör du? Nej. Uh-huh. Nej. Nej, nej. I have no idea what you're doing. Jag försöker leta upp en låda. Annars får du klåda. Fan alltså. Det är så mycket minigans här så du anar inte. Okej. Okay. Where you at, bro? Where you at? Åh, du har så tur för du har tur. Ditt huvud är helt nu. Annars hade det varit trasigt. Libbidibbidu. Covering fire! Oj. Jag såg din pizza där. Min pizza! Min pizza! Ah! Det kunde ha varit en träff i luften, men det var det inte. Det kunde ha varit en träff i luften, men det var det inte. Det är alltid svårt att skjuta snipera någon som rör sig medvetet, liksom. Alltså för att... Hatar när jag rör mig omedvetet. Nej, men du vet, man rör sig för att kontra själva snipen, så att säga. Okej, okay. Never mind. Jag träffar mig i låret, du. Ja. Jag kommer till dig, Figgy! Skjut mig inte! Okej. I did not. Nej, ofta, ofta du hoppar igenom den där. Det kan man tycka. Nej! Ditt lilla rövknot. Ja. Hallå, du har ingen kaffe, Grisby! Ja, visst. Jag är så trött på... Jag har ingen bygg, Grisby! Var fan tog du ägarna? Chugg-jugg. Nej! Åh, vad gott. Krisvippigt. Det är så gott med chugg-jugg. Den smakar äpplepäron. Ditt jävla as. Jag tog inte min chugg-jugg. Den får vi ta senare. Åh, jag förstår det. Jag är ingen bin, Krisvippigt. Vad ska jag göra? Hej, Krisvippigt. Idiot. Jag går neråt, Krisvippigt. Vad fan är det, din äckliga... Aj, ditt jävla as! Du spelar så fucking fegt! Nej, strategiskt. Jo! Nej, fegt kallas det. Jag har fucking... Ja. Jag har satt mer, utbyggnader på den här lilla fighten än vad du gjort hela ditt liv. Men jag hade ju... Vad heter det? Nu landade du. Jag var tvungen att dricka och sen så hade jag dåligt med både ammo och bygg. Jag var tvungen att fucking prioritera. Smyga runt som en liten igelkott! Nej, jag är ingen igelkott. Nej, padda då. Ja. Alldeles din egna padda. Fucking padda är du. Du har tjugghuggat också. Jag gillar jag inte. I don't like this at all, to be honest. Jag kommer inte härifrån. Det är det som är lite jobbigt. Ja visst. Det gjorde ont. Ja visst. Mm. I live a day without you. I can't live. Fläskhål. Det var den tjugo. Live a day without you. Ah! Stanley! Stanley. Stanley! Can't live it without you! Live it without you! Stanley! Can't Stanley? Live it without you! Stanley?
Carl Stanley. Carl Sten och Stanley. Hard Stanley. Hard? Vadå Hard Stanley? Jag tyckte du sa Hard Stanley. Vem fan är Hard Stanley? Carl Stanley, sa jag. Jaha. Och en tjugjugg. Nej, figgi. Vad fan hittar du alla dina tjugjusar från? Ja, i kistor oftast faktiskt. Det är inte rättvist. Livet är inte rättvist. Get used to it, whippy dip. Exakt. Can't stand you. Can't stand you. Anymore. Can't live. Okej, nu räcker den här jävla låten. Jag blir så trött på den här låten. Nej då. Jag har bara börjat. Libbidibbidabbid. Det sjuka att den försvinner liksom inte från huvudet eller? Nej. Nej. Det är ju lite så faktiskt. Det är mycket boomboxes. Om jag inte hittar en shield nu håller jag på att säga. Om jag inte hittar en shield nu så får jag väl ta 20 sen då. Där är du. Jaha. Chang. Boom, pappa, chang, chang. Let the body groove. Can't stand you anymore. Boo! Nej, där var du. Boo! Jag ser det. Idag är din dag faktiskt. Där är jag. Jag har fått men du har fått två kills. Så att det är 200% mer än sist gången. Bokstavligt. Ah! What? Oh, den du. Mannen! Den träffade 150! Typ. 86. Vad sa du? 86. Ja, hade jag bara så. Jag trodde jag hade 200 liv. Jag trodde det. Ja, visst. Vart är... Jag ser dig! Jaha, där är det du. I did not see you there. Hallå, Bojen! Inte hallå, Börje. Han säger egentligen, men det låter som Boje. Bojen, säger han. Oh, what? Vad hände där? Ofta din pump träffar på 100. Vad har du, blå eller grön pump? Blå. Ja, då kan det väl för sig. Så det är så jävla random med pumpen. Jag har aldrig gillat pumpen riktigt. Först nu på senare tid då jag faktiskt börjat tycka om den. Men den är fortfarande jävligt random med sin, vad man träffar på den tycker jag. Så du träffar 100 där. I förra matchen vi spelade, då träffade jag 15. Nej, det var ju den här matchen. Då träffade jag 15 när du sprang upp på mig där. I got the memo, boy. I got the memo. Do you got that big? Memo. The memo. Jag tog vägen. Hoppar jag över dig? Åh, att inte det där är träff. Det var ju träff. Ja, den andra, ja. Men inte den första. Där också. Tryckte jag fel. Ja, visst. Fucking... Går det bra för dig? Jag outbygger mig själv, kan jag säga. Fan vad det tickar på av de här bricksen. Jag håller på att outbygga mig själv. Inte slå sönder saker. Det skulle jag aldrig göra. Det skulle du väl. Är det du som har editat den här? Well, for me to know and for you to find out. Den ja, är ju precis träffen, du. Ja visst, men det var ändå en träff. Ja, det är alltid en träff. Om det är en träff. Ah, nej! I can't live. Dra byggande då. Leve, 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 without you! Åh nej, jag har inget bygg... Jag hade inget bygg... Fan, nu får jag in aimet också, det är lite udda. Det är hagel på 2 meters avstånd. Får du inte in aimet där, då vet du fan alltså. Ja, men du, det vet inte... Gud vad du kletar med din ost. Mannen, hur kan du träffa för 100 varje skott du gör nu? Jag vet inte. Jag har aldrig träffat för 100 med pumpen i hela mitt liv. Nej, men det har jag faktiskt inte gjort. Jo, det har jag gjort. Men det är helt sjukt. Det är helt sykt då. Det är helt sykt.
Aimbot. Aimbot. Nej. Mm. Nej, vänta, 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 vänta. Nej, vänta, vänta. Stack faktiskt fram. Vänta, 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 vänta. Träffar jag dig där? Ja. Fast varför dog du inte? Jag träffade dig fucking rätt på magen. Jag fick inte ens hitmarker på dig, kan jag säga. Jag fick inte hitmarker. Eller så var det fulldamagen som tog mig. För när du stod, jag fick inte ens hitmarker på dig. Det är väl buggat. Fucking insane. 17 då. Kom och sluta med ansiktet, jag får börja om. Vart har du vägen nu då? Jag har inget bygg, så du får hoppa till mig. Ja. Omvända roller. Ja. Om du tittar på den här byggnaden här, så är det här 99,9% jag och 1% du. Jag kommer ramla ner här, jag måste säkra upp med lite stängs. Grazie, grazie. Varsågod. Jag får ta min tjugg snart. Ta den då. Ja, men du är på väg ner, du kommer ner så jävla snabbt. Nej, jag gittar. Jag vill inte vara hos dig längre, jag dör bara. Du är för bra för mig. Men vad har hänt med att du bara skjuter mig när jag flyger nu? What's up with that shit? I don't know, man. I don't know. Ta din tjugg! Ta den här och ät! Hej hej och välkommen till ombytta roller med Figgen och Whippet. Där Figgen för en gång skulle träffa sina skott. Ja, det är fan en till. Även om det är hagel så är det ändå träff. Oj, lag. Kelly! Så, idag är det din tur att vinna, tror jag faktiskt. Nej, det tror jag inte. Ja, det tror jag. Jag vet inte ens vad det står. Godfalk, hur mycket står det? Kolla igen om ni måste räkna. Jag tror du leder faktiskt. Jag tror du leder med kills. Jag tror du leder med killis. Jag tror du leder med killis. Fy fan, det här bygget jag har byggt här. Har du sett det? Ja, jag hittade en bomb. Vad sa du? Kling! Det är så skönt ljud. Vadå? Hej då! Kling! Vad är det du skjuter med? Ja, fucking guardianen. Åh, dumt! Woho, det gick bra. Ja, visst. I can't live. Libby without you. Garande heter det för fan, inte Gardan. Gardano. Gardano, det här bygget är ju det största jag gjort i mitt liv, alltså. Är det tredje tjuggen jag hittar nu, eller? Ding! Nej, förbannat också. Ding! Stop it, yo! Har du hoppat ner nu? Får inte göra det, eller? Jo. Du var på här, Chris! Aj, jag stukar foten, Chris, mitt bit! Va? Vad snackar du om? Jag stukar foten! Varför snackar du om? Fiskarna snackar. Fiskarna snackar! Vad i helvete kom du dit? Vad gör du där borta? Nu vet du hur jag känner mig. Ja visst. Ja visst. Kan du vissla? Ja visst. Kan du dö? Aj, ditt lilla... Alltså det där, du. Skottet kom fram. En halv sekund senare står det träff. Ja. Det är... Udda. Ja visst. Boom! Nej, du kan inte hoppa över mina skott sådär. Det har vi inte diskuterat. Nej, det har vi faktiskt inte... Mannen, det är mina sniperskott här, de ska träffa. Nej, träffar faktiskt. Har du checkat en jugg? Ja, jag har en till. Ja, men mannen, vad gör du? Glugg. Du gluggar inte, du bara lurar mig. Okej, jag kommer då. Fuck. Helvete, jag står helt öppet och dricker. Jag var tvungen att cancella den. Ja, visst. Jag går in här i lägenheten och myser lite med mig själv. Ja. Åh, vad jag hade mysigt, Chris Whippet. Det där var min boombox som jag tänkte använda. Yes, but you did not. Och så försöker jag bygga, vet du, på den. Två stycken till och med. Du är ju för mysig. Ja, visst.
en epic. Helvete! Jag byggde precis i vägen där, eller? Där är du. Försöka skjuta den med hagla. Det går inte. Det går inte med hagla, det är vippigt. Japp. Hejdå. Fy fan. Head, fy fan. Headfot. Shot. Huvud, axlar, knä och tå. Knä och tå. Huvud, axlar, knä och tå. Knä och tå. Whippit är en liten grisse. Ding. Är det låter som det splattar när du landar. Är det din pizza eller? Ja. Min pizza. Din pizzaost. Min pizza, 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 pizza. Okay, bygga igen, varsågod. Ja, vad fan är det du? Är det du eller jag som är jag? Är det du eller jag som är jag? Är det du eller jag som är jag? Wow. Är det du eller jag som är jag? Wow, hur träffade jag där? Jag vet inte, men jag tror att man har, det känns som att man har ett litet, när man är under så, att ja, man har ett överläge mot den som är över, för att, men jag träffar alltid kanten jag skjuter. Feels like that. Vänta nu, du sa att du hade slut på bygg, din lilla röv. Ja. Står du och editar nu? Maybe, sweet. Det var nära ögat då. Ja. Bajsen bajsing, lille katt. Du jag får ont i magen. Aj, aj, du är precis där ju. Åh, slut på ammo. Oscar! Jag heter Oscar! Jag laddar aldrig om, det är mitt största problem tror jag. Mm-hmm. Så många fight jag har dött i... Alltså. Wow! My god! Du ryckte till lika mycket som mig, tror jag. Ja, jag har ingen mer bygg. jag landar inte hos dig nu. I need to get that building materials. Yes. Jävlar, vilket... Det här huset ser inte säkert ut någonstans. Vilket har du byggtillstånd för det? Det är så jävla trasigt för det. Jag är one shot nu. Du med. Du är också one shot. Fläskkotlett. You one shot. You died, little friend. Ah, vad ska jag säga? Sista killen då. Ja. Jag har 27 HP. Nu kör vi. Jag har sådana jävla skitvapen. Jag har haft en grön pump på ett grått AR. Fan, så står du inte kvar. Nej. Jag måste hitta någonting att hila. Jag har bara 27 HP. Glugg, glugg, glugg. Min tredje jugg. Det är helt sjukt alltså. Det är fan helt sjukt det där. I got nice jugs, you know. Chips titt. Det är fan om jag. Chips titt kan jag säga. Tack Sören. Well, that sounds very, very not good. What do you mean? It sounds very bad when I say it. Ja visst. I can't live. Live without you. Jag hittar fan ingenting att leva för. Tänkte jag säga. Well, someone is very dramatic, I think. That escalated quickly, kan jag säga. Ja. I can't live. And it... Och så ligger en blå garan där. Den hade jag velat tidigare. Ja visst. But no. But no, no, no. Är det kista? Va? Va? Jag såg det komma. Nej, men alltså dörren var stängd, figen. Nej. Jag stängde dörren. Ja, det gjorde du. Men den stängdes efter du var död. Ah, okej. Okay. If you say so. I say so.
Det här var något typ av rekord för mig, tror jag. Rätt. Jag älskar att du säger att Playground är rekord. Jag tycker det är helt underbart. Ja, men alltså rekord på Playground mot dig! Måste jag precisera det så jävla mycket så att du ska förstå? Va? Måste jag göra det? Du har ont nu. Ja, visst. Men det var ju bara min shield. Så att, ja, visst. Nu är det på Eden Playgrounds. Mannen! Kan jag få fucking träffa mina pumpskott? Alltså, 32 träffar han för. Hej och välkommen till 32. Här på min... Alltså jag är ju på dig för fuck's sake. Du vet. Jag landar på ditt ansikte och träffar dig, men jag träffar för ingenting. Hela den här matchen har legit träffat för noll i pump. Du får alltså kalibrera om ditt shot. Alltså totalt fucking noll. Vad är det som händer? Ha? I have no idea. Nästa gång får du fucking ta och hosta den jävla servern alltså, på riktigt. Jag måste se om det gör någon skillnad. Det var intressant. Jag måste se om det gör någon skillnad. Jag spelar på 4 pengar nu. Det ska teoretiskt sett inte ha någon... Alltså det ska inte vara någon nackdel med att hosta sin egen server. Jag ligger på 29 packets per sekund. Ping 1. Hur har jag bättre ping än dig? Exakt! Hur i helvete har du bättre ping än mig? Jag tror inte att du faktiskt är host på det sättet, om man ska vara ärlig. Det är en extern server ändå. Ja, men jag tror att det har någonting med att göra i alla fall. Det måste du ha. För jag menar, jag har aldrig den här låga pingen när jag spelar en vanlig match. Har du det? Jag menar, har du 1 i ping när du spelar en vanlig match? Det är ju helt sinnessjukt. Jag har det nu. Wow, det där kan ha gått illa, Whippy. Du får vara försiktig med mig. Jag har faktiskt känslor. Ja, det har du faktiskt. Frågan är om du såg mig där. Det gjorde jag. Ja, men ser du mig nu till exempel? Nej, det gör jag inte. Nej. Nu, där sköt jag bara lite random. Jag ramlar ner. Du, jag har tänkt på en sak. Jag ramlar ner. Du vet, du hoppar ner i hörnet. Ditt lilla vem var det som hade gjort hålet? Jo, det var jag. Man ska inte gräva en grop åt andra. Nej, jag har 27 HP. Jag fick en. Du kan lika gärna döda mig. Jag har 26. Så att, it's still a fight. Sen har jag glömt vart du var, men det är en annan historia. Det är en helt annan historia faktiskt. Det är en annan historia. En annan historia. Nej, sula. Ingen aning. Kattmos, fan, det är någon som skriker ut. Miau. Miau. Det är någon kattmos. Det är någon barn i korridoren. Grafera dem. God fucking love it, love it, finns det upp, kommentera, prenumerera och ge nu Figger ett stort grattis här för första, eller bästa rekordet på länge. Ja, det är det förtjänar han, lilltratten. Det gör han faktiskt. Det var någon som skrev, men whina då, whip it, whina då. Så sa han, men fucking nu du blockar, hej då. det är det som är fördelen med att ha en egen kanal och folk, man kan blocka vilken människa som helst utan att må dåligt över det. Meanwhile, så kan den människan aldrig mer än skriva på kanalen. Jo, de kan skriva, men ingen ser det. Ingen ser det. De sitter i sin egna lilla bubbla och tror att de är häftiga. Ja, helt underbart. Så tänk på vad ni skriver åt folk, för det är lätt att bli blockad. Det är svårare att bli unblockad, det vill säga det händer aldrig hos oss. Och det är oftast enklare att inte vara idiot än att vara idiot. Så don't be an idiot. Don't be an idiot. Hey! Where did you are, Mr. Vipit? Jag står där du skulle sjugga förut. Där nere? Wow. Ja. Du, den där strök mig lite. Ja, visst. Är det där? Nej, där borta. Har du garanden igen? Ja, jag älskar den. Älskar är ett väldigt starkt ord. Fick jag. Oj. Det är faktiskt. Men i alla fall gott folk, jag tror vi tar och tackar för oss. Oj, där dog jag. Headshot på start. Nej, eller kanske inte, jag vet inte hur mycket jag hade. Men vi ses imorgon i alla fall. Ha det bra! Hej då!